Det går inte att sätta ett tak för hur många människor som söker asyl i Sverige. Det säger Sveriges kristna råd. Vi måste ner med 70% med antalet asylsökande, säger Kristdemokraterna. Karin Wiborn, Hans Eklind, välkomna hit. Tack så mycket. Jag börjar med att vända mig till dig, Karin. Finns det verkligen inte en gräns för hur många människor som kan söka asyl i Sverige? Nej. Asylrätten är en individuell rättighet som finns lagstadgad i konventioner som Sverige har skrivit under. I Förenta Nationerna och Europa. Ja, ni skrev nyligen ett brev till partiledaren. Då skrev ni 10 000 eller 100 000, spelar ingen roll. Mm. Det finns ingen gräns. Nej, men just den individuella asylrätten gör att vi kan inte sätta ett tak för vem som kan söka eller hur många som kan söka asyl. Men sen är det klart att mottagande, hur många kan vi ta emot, det är en annan fråga. Men asylrätten måste vara öppen. Håller du med? Ja, så Karin snuddar ju på det lite grann på slutet. Det är en annan fråga, alltså hur många vi kan ta emot. Jag lutar ju lite grann åt Karin på det viset. Därför jag tycker inte heller att det känns relevant att säga att jag x antal får söka asyl. Ja, men det beror ju på vad som händer i vår omvärld. Det vi har sagt däremot från Kristdemokraternas sida är att vi får ner söktrycket till en nordisk, jämförbar nordisk nivå. Det är alltså 70% ungefär mindre antal människor som kommer till Sverige för att söka asyl. Kan man göra så? Sätta ett... Alltså jag tycker det är svårt att sätta ett tak. Man kan ju bara tänka tillbaka i vår egen historia. För 150 år sedan så flydde en och en halv miljon svenskar landet och sökte bostad någon annanstans. Det är inte så långt bort. Rätt som det händer någonstans i vår närmiljö någonting som gör att vi får en helt annan syn på asylsökandet. Eller vi själva kanske behöver. Men då, det där, nu Karin, nu är du inne på det här när vi emigrerade till USA. Mm. Och det är väldigt bra att du tar det exemplet där, för att det visar nämligen så att ett land som har ett fungerande välfärdssystem kan inte ha en fri invandring. När vi flyr till USA så var det ju inte ett USA med ett välfärdssystem som vi flydde till. Nej. Så det där är att jämföra äpplen och päron, menar jag på. Men vi tycker ju, som kristdemokrat står vi upp för asylrätten. Vi vill inte tömma på den. Det är jätteviktigt. Mm. Men däremot så kan vi ju då se över. Vad kan vi göra så att färre söker sig till just Sverige? För vi vill ju se att man tar ett gemensamt ansvar. En siffra som visar för den som tittar på det här, vad det här handlar om, det är att ensamkommande barn 2015, då säger man att det fanns 98 000 i världen. Utav dem sökte sig 46 000 till Norden, alltså nästan hälften. Mm. Men det intressanta är, utav de 46 000 som sökte sig till Norden så sökte sig 36 000 till Sverige. Det vill säga 76% utav alla de som kom till Norden sökte sig till Sverige. Mer än var tredje ensamkommande i hela världen sökte sig till Sverige. Och då menar vi på att även om vi vill att vi ska vara ett generöst land så finns det naturligtvis en gräns. För kristen etik handlar inte bara om att ta sig över gränsen. Kristen etik måste också handla om hur tar vi hand om de som kommer till Sverige. Men vad går och gränsen då? När du säger 70% mer, vad går gränsen för hur många som ska hit? Söktrycket ska ner med 70%. Och det handlar ju egentligen om vad vi säger från Kristdemokraternas sida. Det är att vi måste ha en stram migrationspolitik av ett enkelt skäl. Vi har en integrationsskuld som vi måste betala av. Vi har utanförskap, vi har parallellsamhällen. Hur ska vi ta itu med det? Ja, då måste vi ha en stram migrationspolitik under en rad år framöver för att kunna hantera detta. Stram migrationspolitik? Sveriges kristna råd, vad säger ni? Vi är inte för det. Jag håller med om att vi måste jobba med integrationen, det vill säga välkomnandet, och vi måste bli bättre på att välkomna. Och jag förstår resonemanget om att för välfärdssystemet ska fungera så behöver vi prata om hur vi hanterar när vi blir fler. Det är en fullständigt logisk sak. Att jag tog upp det här med emigrationen till USA var mer det här behovet av att fly. Att det råder inte vi över. Då var det för oss religionsfrihet och det var svält som gjorde att vi behövde lämna vårt land. Och det är där vi aldrig vet vad som kommer, vad som händer. Och därför så menar jag att vi måste ha en öppen attityd mot våra medmänniskor. Världen är större än Sverige. Man vill säga att det är 70 miljoner människor på flykt i världen. Direkt. Om vi då i Sverige ska pressa ner vårt antalet asylsökande, vart ska alla ta vägen? Mm, alltså hur vi kan pressa ner det är ju framförallt att vi måste se till så att vi har en migrationslagstiftning som överensstämmer med vår omvärld. För det är ju det som har lett till bland annat att när vi har välfärdssystem som inte
korrelerar, alltså de är inte på samma sätt uppbyggda i andra länder, då söker man sig till Sverige. Och så vi kan göra en rad olika saker för att minska söktrycket. Däremot så kan vi aldrig lösa problemet med migration och flyktingar i Sverige. Alltså det finns inte. Vi kan inte ens lösa den på europeisk nivå, även om vi ser ett behov av att man fördelar, tar gemensamt ansvar inom EU. Och där är vi ju långt ifrån en sån lösning, men vi kämpar för det. Men jag tror att det här handlar om en internationell organisation. Alltså FN har ju gått ut med en sån här global pakt. Men det är väldigt lätt att säga att det inte är vi i Sverige som ska lösa det. Men... Nej, men vi kan ju inte lösa det. Alltså, det spelar ju ingen roll hur många gånger du ställer den frågan. För vi har inget svar, det har inte Karin heller, hur vi kan lösa det här. Nej, jag har inget. Det är inte min sak egentligen att ha svar. Alltså det jag står upp för är en human migrationspolitik. Ibland sägs det att vi är för en generös, men det är mer en human, att man ska bli bra behandlad och vi ska följa de lagar och konventioner som vi har undertecknat. Och en human migrationspolitik, det skulle väl du också skriva? Ja, absolut. Men med tillägget att alltså politiken, problemet är ju, nu är jag ju politiker. Problemet för mig det är ju det att om jag då säger att jag ska ta emot en person i det här landet, då ska den personen också få en bostad. Den personen ska ges möjlighet att lära sig svenska, integreras, träffa majoritetssamhället. Den personen ska ha ett arbete. Och där ser vi, alltså helheten måste jag ju då som politiker ta ansvar för. Och jag menar att tittar vi runt om i Sverige idag så i min hemstad Örebro, det är ju... Inte ens där har vi undkommit. Det här är ju inte ett Stockholmsproblem eller Malmöproblem. Utan runt om i Sverige ser vi hur utanförskapsområdena ökar. Vi har människor som kommer hit och söker om att få asyl men får avslag. Som avviker, som går in i de här parallellsamhällena där det finns stor risk för att man utnyttjas, kriminalitet och så vidare. Så att därav att vi måste ha migrationspolitik där ja är ja och nej är nej. Och har man asylskäl, då säger jag ju som Karin. Jag är med. Alltså, vi måste stå upp för asylrätten. Men vi kan inte ta emot hur många som helst av det enkla skälet att ett, det kostar pengar. Vi har andra saker som vi också måste ha råd med. Två, de som vi tar emot måste vi ge en rimlig chans att lyckas att bli en del av vårt samhälle. Vad säger du, Karin? Parallellsamhällen och de här problemen? Själva det här att vi ska ta emot bra, det håller jag också med. Att vi måste ta emot bra, vi måste hitta lösningar på det. Men jag tänker att det finns andra kreativa lösningar än de vi har idag. Till exempel får migrationen kosta för mycket, använd som skäl. Vi har skatteflykt från vårt land som skulle kanske kunna bidra till att lösa migrationsfrågan. Tänka kreativt, hur tar vi in de här människorna som kommer och gör dem till en del av vårt välfärdssystem. Det är inte bara behovsmänniskor som kommer utan det kommer också människor med arbetskraft. Alltså som kan vara en del av välfärdssystemet och bygga upp det. Och där saknar jag kreativa lösningar från politikerna som inte bara stirrar på att migrationen kostar. Du är inte kreativ. Man måste skilja på, tar man hit en högutbildad ingenjör eller tar man hit en analfabet från Afghanistan så är det två vitt skilda saker. Alltså när det gäller att komma i arbete, att kunna göra det som du pratar om. För arbetskraftsinvandring kan vara en väldigt bra modell, det är vi överens om. Men det förutsätter att man kommer i arbete. Och vi vet ju att många av dem, alltså det är en väldigt stor skillnad mellan de som är inhemsk och de som har kommit utifrån när det gäller att komma i arbete. Och det är klart att tar vi emot folk som kommer hit, de får tillgång till våra välfärdssystem. Men om de inte kommer i arbete så är det ju en kostnad. Det går inte att komma runt. Professor Jan Ekberg, han är den som har gjort den mest omfattande studien på det här. Han säger att invandringen i Sverige kostar någonstans mellan 1,5-2% av BNP. Det är någonstans mellan 700-900 miljarder. Då räcker det inte med att liksom som förslag säga, jo men vi kan väl ta itur med de som flyr skatten. Alltså det är inte där lösningen ligger, utan lösningen ligger i att de som kommer hit kommer i arbete. Mm. Och för att de ska komma i arbete så måste de läsa svenska språket. Det är integrationsutmaningen som är det stora problemet, inte migrationen. För där tror jag inte du och jag skiljer oss så mycket åt. Nej. Men när jag måste ändå beakta, när vi inte lyckas med integrationen, då måste jag säga att migrationen måste ta hänsyn till vår förmåga att integrera. Vi hade en artikel för några år sedan där vi lyfte just det. Att det är inte en flyktingkris vi ser utan det är en mottagningskris. Alltså hur tar vi emot på ett bra sätt? Så där, jag säger också det. Det finns inget annat land än Sverige. Alltså, det finns inget annat land som spenderar mer pengar än Sverige.
Men jag likväl måste säga... så lyckas vi inte lika bra. Och nej. Hade vi inte haft ett civilsamhälle, för jag var ju präst innan jag blev, och församlingsledare innan jag blev politiker för ett år sedan drygt. 2015 som i min församling, där var vi med och fixade härbergen, vi hade språkcaféer, vi gjorde enorma insatser i civilsamhället. Så den här krisen som vi hade 2015, att vi klarade den så pass bra som vi ändå gjorde, det var ju faktiskt till stor del tack vare civilsamhället, inte politiken i det här läget. Sveriges kristna råd, ni har ju i flera års tid lobbat då för en human migrationspolitik, inte generös. Nyligen skrev du ett brev till partiledarna att man ska inte röra asylrätten. Kommer det 100 000 så måste alla få sin asylsökan prövad. Ni har sagt att man ska inte förlänga den tillfälliga migrationslagen utan gå tillbaka till det som var innan flyktingkrisen 2015. Tidigare har vi haft juluppropet. Hur mycket lyssnar politikerna på vad ni säger i de här frågorna? Nej, men jag tycker att vi blir positivt bemötta. Sen, och en del saker, till exempel familjeåterförening, så har det ju hänt en del saker. Och det är klart vi vill mer, lyssna på oss mer vill vi säga. Och jobba för ett mottagande som är kreativt, konstruktivt och som skapar större möjligheter. Titta inte bara på vad migrationen kostar utan titta också på vad den kan ge. Och diskutera vad finns det för lösningar vi kan komma till. För att det kan ju handla om skattehöjning också för att kunna lösa det. Jag ser det som att vi har ett ansvar inte bara för oss som bor i Sverige och vår välfärd utan hela världen. Det finns ett globalt perspektiv i kyrkans budskap som inte går att komma ifrån. Lyssnar ni på det? Ja, och påven Franciscus han har sagt det, att han har uppmanat alla europeiska länder att visa solidaritet med flyktingarna. Mm. Men han har också sagt att man ska akta sig för att ta emot för många. För man måste också beakta den befolkning som redan finns på plats. Så att inte de lider skada. Så att, men vi börjar närma oss det. Vi ser ju hur kommuner inte klarar av sitt åtagande. Man håller på att prata om konkurs. Men det viktiga, bara återkomma till det. När SKR och Karin säger att de vill gå tillbaka till den gamla utlänningslagen. Alltså det vore en veritabel katastrof. För då har vi det här problemet. Nämligen att alla vill till Sverige. Alltså vi måste få ner söktrycket och då kan vi inte gå tillbaka till en ordning där vi har permanent uppehållstillstånd istället för tillfälliga. Vi måste ha en lagstiftning som liksom liknar vår omvärld. Vad säger du Karin? Vi kan inte gå tillbaka. Alltså jag klarar inte riktigt av tanken att vi skulle tycka att vi inte ska ta vår del i Europa till exempel. Men vi har ju gjort det Karin, vi har ju tagit mycket mer än vår del. Just nu så kommer det fortsätter att dö människor på Medelhavet. Det, i Italien så, jag träffade kyrkorna där för ett tag sedan och de kämpar för hur ska vi göra med mottagandet. Det är samma sak i Grekland. Jag kommer åka till Malta nästa vecka för att få uppleva situationen där. Och hur ska vi kunna vara en kyrka i världen om vi inte också tar in det som händer en liten bit ifrån oss? Jo, fast du kan inte stå och säga att Sverige inte ska ta vår del som om vi inte hade gjort det. Vi har tagit mycket mer än vad som är vår del. Alltså, så på det viset så säger jag snarast, jag menar, då tycker jag att vi svenskar ska i sådana fall känna en stolthet över att vi faktiskt i en väldigt svår situation tog ett oskäligt stort ansvar, givet om man nu ska säga att alla ska ta sitt ansvar, vilket jag håller med om. Men så är det ju inte idag. Alltså vissa länder tar inte sitt ansvar. Men vi måste ju ta vårt ansvar. Men vi kan inte ta hela världens ansvar på våra axlar. Hur NSKR vrider och vänder på det, jag har inte hört att ni har sagt att ni är för en fri invandring, att vem som helst får komma till Sverige. Alltså så innebär det att vi står inte varandra så långt ifrån varandra egentligen. Vi står nära varandra här. Men vi för en reglerad invandring, både du och jag. Då är bara frågan, hur ska den då utformas? Och då har vi sagt att vi från Kristdemokraterna, vi avvisar det här med volymtak. Alltså säga x antal människor. Vi säger istället, få ner söktrycket till Sverige. Det tycker vi att vi ska ha. Och kan du hålla med om det? Få ner söktrycket? Det är något alltså jag tycker att det låter lite inhumant. Men ser du inte alla de... Jag förstår. Och det är ju liksom skillnaden på att vara politiker och att vara generalsekreterare för SKR. Att jag kan unna mig att stå för en väldigt tydlig linje. Att jag vill att vi ska ha en öppenhet. Och det vi också har varit måna om det är att vi tycker att de här tillfälliga uppehållstillstånden, inte, de temporära, inte är en bra lösning. Utan det är okej att hon får unna sig att vara så. Du är ju själv präst, så hade du inte varit politiker idag. Utan då hade präst, jag fortsatt som församlingsledare. Då hade hon varit din talesperson i de här frågorna. Ja. Hade du ställt dig bakom det här?
Nej, men alltså SKR ska uttala sig politiskt tycker jag, för att, kristen tro är politisk. Det är alltså vi också så. Överens. Ja. Ja. Men man ska inte uttala sig partipolitiskt. Nej. Där är jag väldigt noggrann. Och jag tycker heller inte att SKR ska gå ut. Jag menar, man kan säga så här, en kristen tanke är ju förvaltarskapstanken. Alltså vi har fått en jord som vi ska förvalta, inte förbruka. Och att man riktar en uppmaning till politiken och säger att det här duger inte, nu måste ni ta fram verksamma åtgärder. Tycker jag SKR kan göra. Men om de helt plötsligt börjar säga att ja, vi ska satsa på vindkraft. Då börjar man ge sig in i liksom tekniken. Och jag är ledsen, men kristen tro och Bibeln ger oss inte den friheten att kunna säga att nu talar vi. Nej, men alltså, de talar ändå för alla kristna. Och då måste man vara också varsam hur långt man drar ut den här till sin spets. Mm. Men att Karin står där och säger att vi ska ha en generös migrationspolitik där asylrätten ska värnas. Det kan ju jag säga som kristen och som präst säga, ja absolut, men vi kan inte ta emot alla i Sverige, säger jag då. Mm. Och då säger ju inte Karin emot mig, alltså är vi ju inne på samma linje, vi måste reglera den på något sätt. Mm. Det kanske mest är lite olika retorik som hörs från er. Ja, fast det vi inte får in i den här debatten, vilket jag tycker är lite synd, det är biståndet. Mm. För att alltså, migrationspolitiken är någonting som jag kan debattera och sådär, det debatterar alla. Men det som smyger sig in nu i politiken, det är ju en aversion mot bistånd som jag har väldigt svårt att förstå. Vi har aldrig haft mer människor i världen som är undernärda än idag. Mm. Och samtidigt så finns det nu starka politiska krafter som säger att vi ska skära ner biståndet. För mig då, som vill ha en stram migrationspolitik, så analogt med det ställningstagandet så är det ju oerhört viktigt att vi inte tummar en centimeter på biståndet. För då blir det här med när- och fjärrvärme som Alf Svensson pratar om. Närvärmen, det är att de som har asylskäl som kommer till Sverige, de ska prövas individuellt som du säger. Mm. Men fjärrvärme är ju också att se att alla kommer inte hit. Det är ju en liten rännil som kommer till Sverige och till Europa. De allra flesta är kvar i närområdet utav de flyktingar vi har. Jag tror att det kan du hålla med. Ja, det kan jag. Alltså att biståndet ska inte heller tullas på. Utan det tycker jag också att det är en riktig reflektion också. Ja, bra. Viktig tycker jag. Ja. Tack så mycket båda två för att ni kom hit. Tack. Tackar.